Kan jag ha det här imorgon? Nej, det är lite oartigt mot de andra damerna. Vadå? Att värdinnan är vackrast. Frozen margarita. Tack. Alice och Didrik kommer. Hon vill vi visa upp sin nya svan, förstår jag. Mm. Tänker han ställa upp i midsommarpokalen? Mm. Ja, han ska vara grinder hos mig. Nej, han kan behöva lite motion. Vi är några tjejer som tänker utmana er. Vadå, ska ni ta ungarnas båt då, eller? Nej. Vi tänker segla i samma klass som ni. Men du, får jag påminna dig om att min båt är en 12. Vår båt, älskling. I alla fall lånat New Sweden av Victor Uggla. Nej, men vänta ett slag här nu, hörru. Varför skulle Victor Uggla, Europas snålaste finansman, låna ut sin kära 12 till dig? Han vill retas med det, lite. Jag tror att han är lite förtjust i mig. Ska ni segla en 12 med enbart kärringar? Kvinnor heter det, älskling. Och vi seglar lika bra som ni. Ska vi slå vad? Du, om ni överhuvudtaget får upp spinnaken på New Sweden, så ska jag ta och segla Gotland runt i ungarnas båt. Med den där hatten och den där klänningen på mig. Ja, vad sätter du emot? Då lovar jag att inte ha huvudvärk i sängkammaren på en månad. Mm. It's a bet.